Och det är allt. Nej, jag tänkte det. Det var allt. Nej. Nej. Det här var nog allt, tror jag. Nej. Shit, kolla. Fan, vad snyggt. Jäkla. Stackars alla småbarn som skottröjda nu. Jag har filat i skåren. Stackars en brors katt som är skottad. Jag trodde det var slut. Får flera. Jäkla. Sån fyrverkeri som man har. Jag vill få dem igen och fasta det. Gå in i avsnittet, det var riktigt coolt. Jäkla. Fan vad nice. Eller hur? Jäkligt fina. Ljud till nästa. Liseberg spåra nu alltså. Tänk vad häftigt det hade varit att åka där nu. Ja, det är lite farligt tror jag. Det är lite krut här nu. Jäklar vad snyggt. Jäklar, vilken fin. Det är ju att som fyra var. Aj! Jäklar, det är ju fint i den Sverige. Ringar du på då? Va? Liseberg har på! Helvete! Jäklar vad snyggt! Gud vad snyggt! Nu är de slut då? Nej, kolla! Du är riktigt snäsnygg nu! Okej, jag vill få fram på håll och inte slå! Min brors katt är skott och räddar och bor på heden. Stackars katt. Kom in nu. Nej. Alltså shit, så jag håller på här. Får du inte kramp, Jocke? Nej. Den var sick. Den var häftig. Jag var. Kör du? Oj, shit. Oops. Ah. Visst, det här var fyrverkerierna så. Ja, sluta. Vi har dem på nyårsafton. Ja, eller hur? Men nu kostar det inte. Tusen spänn. Mer. Mer. Nu är det slut.
Nej. Det är inget att säga nu i slut. Åh fan vad snyggt. Alltså, bara för att se det egentligen. Tänk på att sova. Men visst, jag lägger det vid 12-slaget för att göra det. Det känns inte bara från motorn typ. Kvar heller. Woho! Jag är slut.